Välkomna till den andra semifinalen i årets kock 2016. Det är idag vi kommer att få fram vår andra finalist till den stora finalen 11 februari 2016 i Stockholm. Jag heter Marie Skogström. Vid min sida finns konferensierveteranen och årets kockvinnare 93 Anders Dahlbom Wettergren. Ja, och vi befinner oss i Karlstad på Karlstad CCC. Och bakom oss ser ni tre stycken kockar som kämpar för fullt redan i de här tre tävlingsköken. Identiska tävlingskök som även kommer användas i finalen i Stockholm. Fast då är det åtta stycken finalister. Idag ska vi plocka ut en som går direkt i finalen. I år kom det in 114 recept till tävlingen. En jury bestående av Sveriges bästa kockar fick bedöma alla recepten helt anonymt. Skickade in digitalt och då plockade man ut 40 recept totalt som sen gick vidare. Ja, och kockarna bakom dessa recepten fick sedan åka till Stockholm och laga upp sin mat för en jury. Helt anonymt, ingen publik, ingen press, utan bara kockarna och juryn. Juryn smakade maten, satte poäng på den och från de här 40 plockades det ut 18 stycken. 9 av dem tävlade förra veckan i Helsingborg. Och där har vi en vinnare, Jonathan Kasche från Lilla Ego i Stockholm. Idag har vi övriga 9 semifinalister och vi ska plocka ut en vinnare. De tävlar så i 3 hit. Först har vi 3. Sen lite senare, efter ett break, så tar vi 3 stycken till. Och det sista hitet har vi 3 stycken till. Maten kommer bedömas av 2 jurys. Vi har en metodjury som först kollar på vad de har med sig för mise en place. Det får inte vara något som är förberett för mycket. Det finns vissa regler för det som vi kommer till senare. Och sen så kollar man på hur man jobbar i köket. Rent och snyggt ända fram tills tallriken presenteras. Sen givetvis så har vi kanske det viktigaste. Smaken, och det är ju smakjuryn som kommer sitta här så småningom, 11 stycken som kommer smaka maten. Och köken som kockarna tävlar i, de är standardutrustade och sen får kockarna ta med sig vilken utrustning de vill. De är bara begränsade av ytan och mängden elektricitet som finns och alla är väl informerade om detta. Vi sätter alltså från tävlingsledningens sida inga som helst begränsningar vad det gäller det tekniska. Tävlingen startade 1983, alltså det är 33 år sedan. Ni kan själva tänka vilken resa tävlingen har gjort. Teknikerna har givetvis utvecklats. Presentationerna har ändrats och förfinats väldigt mycket. Och sen så, men det viktigaste av allt är givetvis smaken. Det är där allting avgörs. Mm, och det är alltså Marie och jag som kommer guida er under dagen och vi kommer gå igenom i detalj vad de tävlande håller på med, vad de har i sina kastruller och sina grytor och i ugnar och så vidare. Och det kommer bli massa matprat och vi kommer även informera om vad som händer i lokalen. Många, många duktiga producenter från regionen är här och ställer ut idag. Det kommer vara lite olika seminarier, paneldebatter och annat som sker fram till 16.00 då det är dags för prisutdelningen. Vi har ju då Håkan Karlsson i första köket. Han drog igång redan klockan 07.00 med kallköket. 1 timme kallkök, 2 timmar varmkök. Sen ska han presentera 14 stycken tallrikar redan 10.00. Det är inte lång tid kvar. Nej, det börjar dra ihop sig för honom. Ja, jag tycker vi går till Håkans kök nummer 1. Tävlande nummer 1 och titta på vad han håller på med. Håkan Karlsson alltså från Hotel Rival i Stockholm. 44 år gammal, har tävlat en del. Håkan kallar sin rätt morötter från Skagsgård med Hedemora tupp från Ockelbo. Är det en kunglig tupp? Kan vara så. Vi ska ju prata med Håkan efter han har presenterat sin mat och då går vi in i mer detalj på hur han har tänkt kring sin mat. Jag och Marie har ju tagit del av receptet, vi har bild på maten och vi kan då läsa oss till vad Håkan har tänkt. Han har en liten längre beskrivning där som låter då så här. Enbärsstekta morötter med rostad morotskräm, syrlig vit morot, gul steklök fylld med rökt lökkräm, serveras med mörestekt tuppbröst, ragu på tupplår, enrisrökt tupphjärta och kantareller samt tuppleverkräm, smaksatt med timjan och brynt smör. Grönsaker, tupp och mejeri är ekologiskt. Det är viktigt för Håkan. Och producenterna är från närliggande områden. Mm. Det är första gången som Håkan ställer upp i årets kock överhuvudtaget. Han har inga tävlingsmeriter. Men han har väldigt mycket erfarenhet. 44 år.
Han har mycket erfarenhet, en duktig matlagare, definitivt. Alla de här 18 semifinalisterna som vi kommer möta är väldigt, väldigt duktiga. Så det är ett tufft startfält och det kommer vara tajt uppe på toppen, de 8 bästa. Lite roligt med Håkans rätt här, bara det är att han kommer använda de flesta detaljerna på tuppen. Tuppkam till exempel. Ja, tuppkammen är med och den har vi då tittat lite grann på där. Det är lite spännande, den kommer då brynas på och smaksättas lite gott där. Och vi är spända på att få smaka den. Och sen så jobbar ju då Håkan med gröna enbär som vi pratade om då. Normalt sett är de inte gröna, men första året, andra året så är de gröna. Och där får man då en annan smak, definitivt. Och den blir intressant att ta del av. Morotsfröna har vi då försökt ta reda på exakt om det är morotsfrö som man använder vid plantering eller om det är en egen skörd eller något liknande. Det ska bli spännande också. Att... En härlig variation av morötter. Ja, och tittar vi på bilden som skickades in som Håkan då har lagat. Han har redan lagat upp detta för en jury i Stockholm och gått vidare hit. Och det ser väldigt trevligt ut. Och då är tanken att den bilden som juryn har och som vi har, då måste ju då själva, ni ser ju även att Håkan sätter upp sin matbild på väggen i köket. Och det är bara för att presentationen måste se ut som den gör på bilden. Han kan ändra lite smaksättning givetvis på maten, men han får inte ändra upplägg från det han har skickat in då, utan det måste hålla samma linje. Gå vidare till Jonas. Eller Johan. Jo. Jonas Lagerström, kök nummer 2. Jobbar på restaurang Jolo, Stockholm, 27 år gammal. Ja, här har vi lite meriter på listan. Årets kock, semifinal 2010 och 2013. Tvåa med landslaget, VM 2014, juniorlandslaget 2008 och junior-SM vann han 2007. Så han har varit med och tävlat. Och ni ser ju då lite olika lösningar i köken från kockarna. Jonas jobbar då med värmeheller för att hålla varmt. Det gör ju även då Håkan i kök nummer 1. Det finns lite olika lösningar för att man ska få maten så varm som möjligt. Ni kommer se alldeles strax då på Håkans kök att det är väldigt komplicerad mat att lägga. Det kommer ta cirka 10-15 minuter att lägga all maten för man har väldigt många moment. Och i vanliga fall är man ju kanske 3-4 stycken som gör det under service i köket. Idag är Håkan helt själv, men han får ju ta hjälp av sin komi. Alla komina som är i köket och hjälper till idag kommer från Tingvalla gymnasium här i Karlstad. Och de som kommer in får helt enkelt, de får göra egentligen vad som helst, vad den tävlande ber om man nu vill det. Ja, de får hjälpa till och med allt i köket om nu kocken önskar så. Ja, men Jonas, om vi återgår till kök 2, han kommer tävla med en helstekt biff från Salbohed med kål på flera sätt och svamp från Östra Gärdegård. Ja, spännande rätt också. Det är några saker där med umami-krämen då som Jonas gör då med hjälp av soja, ostronskivling, mixar ihop till en god kräm, får fram den här umami-känslan då, femte smaken som är väldigt speciell. Han gör en krokett med tallstekt spetskål, rostad märg. Han har lite intressanta inslag i sin rätt. Det blir väldigt gott och spännande att få äta detta. Vi kommer återkomma till Jonas när han börjar närma sig sin uppläggning. Lycka till Jonas. Så har vi kök nummer 3, David Lundqvist. Även David har ju då tävlat en del. David var final 2015. Ja, var i final. Så han vet ju hur det går till och hur nervkittlande det är. Det är lång väg innan man tar sig till final. Först ska man skicka in sitt recept. Sen ska man bli uttagen från 114 recept. Sen ska man bli uttagen från 40 personer och sen ska man bli uttagen från 18. Och så är det 8 kvar som tävlar i Stockholm. Och då är det helt nya regler och förutsättningar som gäller. Här tävlar man med maten man skickar in hela vägen fram till finalen. Sen i finalen är det helt annat. David har ju valt att kalla sin mat fågel, eller sin rätt fågel, frö, rot och bär. Och det skapar ju verkligen en nyfikenhet. Vad är det egentligen han kommer lägga upp på tallriken? Det kommer att vara ett grillat bröst från bloduva, kryddad med timutpeppar, bräserat och glaserat lårkött med krämig puré på rostad kastanj, gräddkokt och rökt rotselleri samt syrad och torkad rotselleri och syrade fläderbär. Duva och anksjuk smaksatt med sherry och gåsfett,
Frasigt friterat kycklingskinn med mossa och svartkål. Picklad svart trumpetsvamp och rödlök samt bakad och sotad gul steklök. Där är smaklökarna igång du. Ja, och det är ju så här att den här långa förklaringen här, alltså den korta då som David vill förmedla heter fågel, frö, rot och bär. Men sen kommer den längre, den som Marie läste upp nu, den är då bara för att när man skickar in receptet så vill man till den juryn som läser i första skedet förmedla sin känsla och sin tanke bakom rätten. Och då blir det en rätt lång utförlig beskrivning. Det är inte en sån beskrivning man skulle skriva på menyn direkt, men det är bara för att vi ska förstå exakt. Och här finns massa intressanta saker att prata med David om sen. Vi har ju då de här, han jobbar med 1-2-3-lag och 2-2-3-lag, han kololja, han gör en kastanjepuré, blodduvan har vi pratat lite om med dem tidigare idag, kommer vi gå in på också. Många spännande inslag, fönsterlaven, våtarven som är då ett litet ogräs som man nu äter, och buskkrass och lite annat. Ja, det blir spännande att komma tillbaka till. Jag tänkte, nu, vi har ju Hanna här, det är generalen för årets kock, så vi kan få lite mer kött på benen vad som gäller om årets kock egentligen. Nu ska vi prata med Hanna Halpen, general för årets kock. Och, så nu blir vi... Välkommen hit, Hanna. Du får stå här, Hanna. Så. Nu ska vi bli fullärda. Ja, väl, berätta för oss om årets kock. Oj, det var en stor fråga. Årets kock bildades 1983, så det är över 30 år sedan nu. Och det var Tore Wretman som då tänkte väldigt stort. Och Tore Wretman då nu, som skulle ha fyllt 100 år nästa år om han levde, han tänkte väldigt stort. Och han tänkte att vi har massor av bra råvaror här i Sverige, men vi använder dem inte. Vi har tappat bort vårt ursprung i matlagningen. Han tyckte också att kockar hade alldeles för dåligt rykte. Det var sluskar i köket, knappast någon utbildning. Han tänkte mycket på utbildning. Och då kände han att vi måste dra igång en tävling för att både få upp kunskapen bland kockar, men också få upp kockarnas image. Och det är väl det arvet som vi förvaltar och utvecklar. Mm. Och det är ju jätteroligt att vi finns kvar som tävling under så lång tid. Ja, det har tävlats under många, många år nu och många kockar har vunnit den här tävlingen. Det är väldigt spännande att se utvecklingen. Och vi pratade om det i Helsingborg och jag tycker det kan nämnas här också att det är härligt att se att kockarna använder lokala råvaror, säsongsbetonat, jobbar mer restaurangmässigt än man gjorde förr. Det var mycket mer tävlingsinriktat. Ja, ja, verkligen. Det är ju också otroligt intressant, för när vi vet vilka som går vidare till semifinal så ringer jag och några stycken till runt och säger grattis, du har gått vidare, och så ställer vi lite frågor. Och en av frågorna är, hur tänkte du när du skapade din rätt? Och många nu svarar också att de tänker säsong först och främst, de tänker kanske på 2 grönsaker. Och sen nästa steg är, okej, vad är det för protein som passar till de här grönsakerna? Det är en stor förändring mot hur det var för några år sedan. Ja, och sen så under tidigare så har det varit en bestämd råvara som man har sagt att kocken ska tävla med. Mm. Men i år är det då fritt. Ja. Ser du någon trend, någon inriktning på just huvudråvaran? Jag ser ju att det här är första gången i år som vi har, jag tror vi har en eller två helt och hållet vegetariska rätter, vilket vi inte har haft tidigare. Vi har betydligt mer fågel än vad vi hade tidigare också, och fisk och skaldjur. Bra höns och tuppar på uppgång helt enkelt. En bra sund framavlad kyckling också. Men jag tänkte på det, för jag har läst igenom vad alla har för förebilder och sådär. Det är ganska många som nämner farmor, mamma. Alltså man har antingen sin barndom redan lagt en grund med en kvinnlig förebild. Men det finns också de som har en hel del som är Lena Arsak och andra bra kvinnliga förebilder. Vad tror du vi kan göra för att vi ska få fler kvinnor att ställa upp i tävlingen ändå? Ja, om jag visste det. Jag har, alltså först och främst så finns det inte så många kvinnor i det varma köket. Så det är väl det första problemet. Sen kan jag ju tycka att med tanke på att det finns så få kvinnor så är det ändå rätt så många kvinnor som tävlar. Procentuellt så ligger det
över det som finns i varma köket eller ungefär på samma nivå. Men det är självklart, det vore jätteroligt tycker jag om fler kvinnor ville tävla. Alltså, vi har lite olika aktiviteter för att uppmuntra kvinnor att tävla. Samtidigt är det här SM i professionell matlagning, så att det är ju det är anonymt vilka tävlar. Så att det är inte så att juryn kan göra någonting åt det, utan allting är anonymt. Och det är jätteviktigt att det är anonymt, yeah, i och med att det är SM. Men däremot så tror jag att vi måste alla peppa unga kvinnor, eller kvinnor överhuvudtaget, att våga ta för sig och våga tävla. Mm. Ja, jag tror det är på gång. Det hörs där ute bland alla krögare och kollegor att man jobbar åt det hållet. Ja. Nu är det bara 14 minuter kvar tills Håkan Karlsson i kök 1 ska lägga sina tallrikar och presentera för juryn. Så vi får alldeles strax ta in juryn också. Men vi har lite innan vi ska göra det. Så vi tackar dig, Hanna, för den intervjun. Tack så mycket. Tack. Ja, det är dags att kicka igång den här tävlingen ordentligt. Och då skulle jag vilja bjuda fram Patrik Olsson, regionordförande LRF Värmland, och Stina Höök, regionråd Region Värmland. Välkomna in. Välkomna. En applåd. Lite energi här nu i salen. Kom igen. Så där. Tack för den introduktionen. Jag heter som sagt Stina Höök och är regionråd i Region Värmland. Region Värmland är en organisation som består av alla kommuner och landstinget i Värmland, och vi jobbar för att skapa bra förutsättningar för en hållbar tillväxt och utveckling i hela Värmland. Mat är ju en av grunderna för vår överlevnad. Den mat vi äter påverkar vårt liv och vår hälsa. Det är en del av vår kultur och våra traditioner. Men det är också en väldigt viktig näringslivsfråga. Matproduktionen i Värmland sysselsätter ett stort antal personer, och maten bidrar genom att jorden brukas och betas till ett öppet landskap. Det är en viktig bransch för oss som bor här. Men det är också för dem som i allt ökande utsträckning kommer hit som turister. Det är helt klart så att maten på många olika sätt bidrar till vår regionala tillväxt och utveckling i hela Värmland. De senaste årens diskussioner om vart maten kommer ifrån och hur den har producerats har ju vuxit sig allt starkare. Och vi ser nu att ett stort antal små och lite större företag växer upp i Värmland, och som alla bidrar till den värmländska matproduktionen från jord till bord. Möjligheten att handla närproducerat har ju inte i modern tid varit större än nu, och som det ser ut så ser det ut att växa ännu mer. Så vi vill från Region Värmlands sida rikta ett enormt stort tack till alla er som är här idag som jobbar med matproduktion i grunden eller med förädling eller genom att laga och servera den värmländska maten. Vi vet att ni jobbar ofta långa dagar för att förverkliga er dröm, men det är också till nytta och nöje för alla oss andra. Så ett stort tack för att ni är med och bidrar till den värmländska utvecklingen. Det är helt uppenbart så att intresset för mat är oerhört stort. Det kan vi ju konstatera, inte minst för att så många har kommit hit idag. Och jag tycker att det ska bli en oerhört spännande dag att följa dels tävlingen, men också få gå runt och lyssna och prata med alla de som är med och producerar mat. Så att en mycket trevlig dag ser vi fram emot för att på olika sätt diskutera ett av livets grundfundament, nämligen maten. Tack. Ja, det är ju så att mat är väl kanske den företeelse vi ägnar mest uppmärksamhet åt i våra liv. Vi inmundigar den 3 eller 4 gånger om dagen. Den är förutsättningen för att vi kommer upp på morgonen och håller oss alerta och får saker och ting uträttade under dagen. Men den skapar också förutsättningar för en massa annat som Stina räknade upp här. Och en av de viktigaste grundpelarna i att skapa Värmland är att vi har bönder, att vi har kockar som förstår och förädlar våra varor. Och som invigning på det här så skulle jag gärna vilja utbringa en skål för maten. Och hur gör vi det bättre än i det vi är så duktiga på i Värmland? Mjölk,
Skål. Skål. Med en präktig mjölkmustasch kan man rädda världen. Absolut. Vi tackar för den härliga invigningen. Nu är vi igång på riktigt. Tack Patrik och Stina. Vad vore en semifinal utan att man kan förkovra sig lite med lite härliga seminarium? Uppe en, hela vägen upp rulltrappan ut här ute där ni kom in i foajén, så har vi under dagen pågående lite olika seminarium, och det är lokal Gustav. Klockan 10.15, precis strax efter Håkan har levererat och Jonas går ut, så har vi ett seminarium som handlar om att öka din kunskap om nötkött, marmorering och styckning. Det är Benny Granqvist, köttmästare på HK Skan, som berättar om hur man ser på olika köttkvaliteter och nya styckningsdetaljer. Jag tror att det är ett superintressant seminarium. Ja, det händer ju mycket hela dagen här. Många seminarier, många utställare. Vi har Thomas Sjögren, Årets Kock 2015, alltså regerande mästare. Han kommer att laga mat här på, under dagen, och han kommer även gå runt bland producenterna och prata lite med producenter, och ni kan ta rygg på dem och lyssna vad de har att säga. Väldigt, väldigt mycket intressant. För att man ska kunna genomföra en sån här tävling så behövs det ju då en väldigt kompetent jury, och det är alltid lite speciellt när man sätter ihop den här juryn. Det är cirka 12 stycken jurymedlemmar varje semifinal, och i finalen sen så är det då upp till 30 personer som sitter i juryn. Och juryn bedömer ju då, den sittande juryn som får äta maten bedömer ju då smak och utseende. 20 poäng på smak och 10 på utseende. Och sen sammanställs detta, och genom de här siffrorna sen vaskar vi fram då en vinnare. En vinnare ska gå härifrån Karlstad idag till final i Stockholm den 11 februari. Nu är det snart då dags för att ta in den här synnerligen kompetenta juryn. Frågan är om de är på plats. Och vi hoppas att de dyker upp. Om cirka 7-8 minuter är det nämligen dags för Håkan Karlsson i kök nummer 1. Första tävlande idag i semifinal nummer 2 här i Karlstad. Det är dags för Håkan att leverera sin mat. Ni ser redan att han lägger upp för fullt. Och anledningen att han gör det så hoppas tidigt, det är för att man har väldigt, väldigt många moment. Mellan 15-20 moment per tallrik gånger 14. Så ni kan räkna ut själva att det är väldigt många saker som ska på. Och Komin som jobbar i köket hjälper till så gott det går. Det är lite skillnad i finalen, för då har man träffat sin komi tidigare, och då är man mer sammansvetsade. I semifinalerna träffar man komin på morgonen, och då blir det lite mer komplicerat att låta komin göra större insatser i köket, utan då hjälper man till med små hjälpinsatser. Absolut. Sen till sin hjälp har vi även servis också från Tingvalla gymnasium, som kommer hjälpa till att bära fram alla tallrikarna där det är dags. Ja, gymnasieelever som är vår andraårselever, va? Ja, andraårselever som är vår blivande framtid i branschen, som hjälper till, är väldigt duktigt idag och kommer hjälpa till hela dagen. Och vi hoppas att både eleverna från Helsingborg och här från Karlstad är med oss uppe i Stockholm och tittar på finalen, som är väldigt, väldigt spännande. Och ännu mer spänt är det där när de 8 finalisterna sen ska kämpa om årets kockmedaljen. Tiden rinner iväg här nu. Klockan är 09.55 alldeles strax. Och för att kunna då bedöma den här fantastiska maten som Håkan Karlsson nu har kämpat med i 3 timmar, så behöver vi då en jury. Och det är ju inte värre än så, Marie, att du och jag löser det. Ja. Vi har ju suttit i jury förr också. Vi har bara 11 tallrikar vi ska smaka, så det går väl bra. Håkan kommer få väldigt höga poäng som först ut. Det var en liten jury på 2 personer just nu. Det är alltid en utmaning när stockholmarna ska ta sig till Karlstad. Ja, de vi är ju då på gång med det. Till saken hör ju då att Håkan har, om vi snabbt pratar med Ulrika Brydling här som är metodjury, så har vi då 4 minuter och 20 sekunder innan då samtliga tallrikar ska vara färdiga. Och innan det ska vi då hyfsat snabbt presentera
vår namnkunniga jury bestående av 11 personer i det här fallet. Vi hör att de är på gång nu och där kommer de. Vi börjar med Stefan Karlsson, Årets Kock 1995. Paul Svensson, Fotografiska restaurang Stockholm. Malin Söderström, restaurang Moderna Museet. Henrik Nordström ifrån restaurang Lux Stockholm. Elsa Lund Magnusen, vice ordförande LRF Värmland. Juryns ordförande Fredrik Eriksson, Årets Kock 1987. Håkan Törnström, Törnströms kök i Göteborg. Jonas Dahlbom ifrån Årets Kock 96, Dahlbom på torget i Åre. Peter J. Skogström som vann Kockarnas kamp igår. Woo! Årets Kock 2006. Monica Sander, strategisk försäljningschef på Arla. Och Stefano Catenacci, hovtraktör Operakällaren Stockholm. En stor applåd för Stefano och sen har vi Ulrika Bryglin som jobbar. Där har vi hela juryn och nu är det inte många minuter kvar. De slår sig ner och de går igenom sina pärmar. Vi drar bort till Håkans kök väldigt snabbt och stämmer av och ser vad han har gjort. Som sagt, Håkan är på gång med sina sista lägg här. Vi har morötter från Skagsgård i olika variationer och så har vi hedemoratupp från Ockelbo. Här är lite härligt hur man ser att han har små kokotter. De ska nog likna tuppkammarna. Ja. Men det är inte de man ska äta. Nej, han lägger på tuppkammaren vid sidan där i härliga krämen där. Så det ser väldigt härligt ut. Och det ser ut som att Håkan har allting under kontroll. Vad det gäller tiden så är det så att när tiden går ut, då ska man vara färdig med sina 14 tallrikar och sina apar och allting som ska serveras vid sidan. Då stoppar man klockan. Man har 59 sekunder på sig utöver denna tiden. Det bjuder juryn på. Alltid över detta då straffas man och då blir det minuspoäng, vilket man inte vill ha idag. Nej, det stämmer. Nu har Håkan strax 2 minuter kvar. Och som sagt, när tiden går ut så har han 59 sekunder på sig att göra den sista. Allting ska vara upphällt och klart när tiden går ut på 10.59. Ja, precis. Och målsättningen givetvis det är ju att servera maten så varm som möjligt. Det är dock lika för alla i en sån här lokal. Man kan i det här fallet jobba med undervärme. Vissa kommer jobba med övervärme eller både och då för att få så varm mat som möjligt till juryn. Det är dock inte det viktigaste, bör ju tilläggas, för juryn, utan det är kombinationen av smakerna och balansen mellan sötman, syran och konsistenserna i maträtten som de tittar mest på. Man jobbar ju mycket med att hitta olika texturer. Som här har han olika texturer av morot. Och sen så har han även olika texturer av tuppen, kan man ju säga. Eftersom man har en bröstbit, man har en kräm på... kommer det kaffe? Så har man en kräm på levern och sen så har vi tuppkammen. Då är det 1 minut kvar tills Håkan ska vara klar med sin mat. Vi går tillbaka till pulpeten och låter Håkan lägga upp. Sen kommer då servicepersonalen här ta maten när Ulrika Brydling säger till. Och bära upp den till juryn. Ni kommer se vissa tillfällen kanske att den tävlande är uppe hos juryn och såsar eller river någonting på maten. Det får man göra. Man får göra ett sista arbete uppe på jurypodiet. Och det är alla informerade om, så att vissa väljer att göra det, vissa väljer att inte göra det. Ja, det är bara fåtal sekunder kvar. En peppande applåd tycker jag för Håkan. Håkan alltså som tävlar med en hedemora tupp från Ockelbo. Det är 3 stycken tupprätter idag, det har vi aldrig sett tidigare i en semifinal. Vi hade i Helsingborg 3 fläskrätter, också väldigt intressant. Trenden går mot lite enklare råvaror, om man får uttrycka sig så. Och definitivt går trenden mot säsongsbetonat och lokalproducerat, vilket är väldigt, väldigt roligt för alla inblandade. Vi kan väl säga att 2016 års bidrag till semifinalerna har bestått av väldigt mycket kål, alger, lök. Man återgår lite till det här klassiska, man syrar, man picklar och man röker. Ja, och vi kommer även se idag då, där finns ju några inslag av det asiatiska köket som dyker upp. Väldigt intressant att man väljer de säsongsbetonade produkterna som du precis nämnde då. Att då kombinera det med asiatiska tydliga smaker. Och vissa då som kanske då Håkan väljer en lite, vad ska vi kalla det, mildare smaksättning på anrättningen då. Mm. Så det blir en spännande dag, 9 stycken härliga rätter ska vi äta. Och vi gör det med glädje.
Det är bra personalmat idag. Tycker vi om. Och juryn som ni ser nu, de får tallriken framför sig. De kommer äta då detalj för detalj. Man tittar på om allting är smaksatt först. Lilla moroten här, det som är hyvlat uppe på krämen under. Man dissekerar lite i början för att få den tydliga bilden. Sen blandar man ihop olika delar och ser att kombinationen funkar bra. Och tittar givetvis på tillagning av huvudingrediensen, i det här fallet tuppen då, att den är perfekt tillagad, saftig och god. Så det är inte helt enkelt att sitta i jury. Det är inte bara det att man äter och sätter en poäng, utan man måste verkligen motivera sina beslut sen i juryrummet när man pratar om poängsättningen. För det är väldigt viktigt. En poäng kan skilja på att skicka någon till final eller inte då. Mm. Och det är en som vi hittar som går vidare till finalen idag. Och sen har vi en från Helsingborg förra veckan. Och sen så har vi 6 stycken som får vänta till den 24 november. Ja, väldigt spännande för dem som inte går vidare direkt. Det är alltså en liten väntan här nu. Dödens vecka. Någon vecka. Då ska vi se. Då får vi fram lilla tuppen där. Så vi får till det så här. Och vi ska även då få fram Håkan här som ska berätta. Vi kan börja smygäta. Vi lyfter. Kan man ta i kameran tror du? Utan att den... Ja, den går inte att äta. Va? Nej, inte den, men jag är så nyfiken på såsen. Jag är så nyfiken på själva tuppkammen nu. Morötter i olika variationer, så har vi tuppen i olika variationer. Här kommer ju. En applåd för Håkan. Bra levererat. Kök 1, kock 1. Ja, då var du över. Ja. Nu kan du inte påverka det mer. Nej, jätteskönt. Hur känns det då? Ja, det känns bra. Kan du berätta? Det har gått om tid. Jag började lägga lite för tidigt. Ja, ja, ja. Det är väl alltid svårt när man ska tajma in det sista. Absolut. Är det meningen att man ska välta på den så? Eller jag hur? Brukar göra så. Ja, det gör så. Jag sätter och doppar och mysar. Då kan vi dra den här sidan. Kan du inte berätta hur du har tänkt när du har satt ihop din... Min första tanke var när den årets kock dök upp. Det var morot endast. Sen byggde jag på det med någonting som passade ihop med morot. Och då var det fågel. Så kom jag i kontakt med Siv Persson och Ockelbo och fick tag i den här härlighetsuppen. Spännande. Och så ville jag ju använda hela frågan. Så mycket det gick. Jag provade muskelmagen också, men det tog för lång tid. Hur lång tid var tvungen att köra den? 8 timmar. 8? Ja. Ja, det går inte. Ja, det blir tufft då. Vad? Väldigt god. Och här har du gjort någonting med hjärtat också? Ja, jag har rimmat hjärtat och så har jag rökt det. Rimmat och rökt? Enris. Du har enris som tema. Kan du inte berätta lite? Att jag tycker att den gröna enbären är lite, och enar är en trevlig smak, helt enkelt. Och den gröna enbären tycker jag är lite mildare än vad den svarta enbären är. Mer smak, du kan använda mer utan att det tar över för mycket. Och sen så här har du jobbat med morot i olika konsistenser och olika... Ja, det är en rostad morotskräm i botten där. Och sen är det en vit morot som är picklad i, eller inda, syrad i äppelcidervinäger och enbär och lite mysiga saker. Den här fina lilla varianten, vad är det då? Det är ett morotsflan med rostade morotsfrön på. Kan du inte berätta bara kort, vi gör det flanet? Det är lite kul att... Kokar morot i vatten, mixar, blandar med lite äggvita. Sen har jag morotsfrön som är ekologiska som man blanchar 3-4 gånger för att få bort smaken lite grann, för de är väldigt kraftiga. Och det är alltså själva frön till moroten sen. Det är helt enkelt bara fröna. Ja. Det tror jag du skulle kunna plantera så att säga. Absolut. Okay. Men det går inte att ta de fröna som finns i butik. Nej. För de är behandlade och det är... Jag har inte provat det. Nej. Jag tror inte att det är lämpligt med den behandlingen som de har. Vi har inte testat kammen där. Mm. Var lite spännande. Den har ju en liten, om man brutalt uttrycker det, inälvssmak. Ja, vad säger du? Gärna, eller? Jag gillar konsistensen på den. Ja, jättehäftigt. Men hur liksom har du gjort med den? Är den bara... Den är konfiterad i ankfett och man satt timjan för att få och salt. Rimmat lite grann först. Mm. Man känner ju timjansmaken då. Och du jobbade med ankfett också då? Ja. Och tuppen. Det är 3 tuppar idag. Mm. Det är väldigt intressant ju. Jag och Tommy då från Högberg och vi tränade ju vägg i vägg också. Okej. Ja. Och sen det är samma produkt egentligen som ni... Ja. Om du fick tänka om
ny tävling, så hade du fortfarande gått på tupplinjen och det här spåret? Eller, nu när du har stått och malt den här ett par gånger, du kan det här nu? Så. Jag kanske, med facit i hand, kanske valt en enklare, en vara som är lättare att få tag i. En Hedemora-tuppen? Ja, det har inte varit helt enkelt, varken kvartsfinalen eller det här. Nej, för du har ju stått och övat många gånger, då går det ju, det är rätt stor volym råvara då ju. Ni som tittar och jag besöker, det är ju så att när man är i semifinal så, jag vet inte hur många gånger du har lagat upp. Allt som allt, 20 gånger säkert. Ja, då lagar man upp 20 gånger och då är det då 14 tallrikar varje gång. Så det är mycket råvaror, mycket produkter som ska in. Och sen ska man då helst givetvis ha en bra kollegiegrupp som smakar av och bedömer. Och rätt hård i kritiken, för det är bra för den tävlande då att man får lite feedback från folk runt omkring. Så jag tycker det var jättegott, trevlig kombination, blandade olika smaker så, och när man blandar ihop det så blir det en härlighet. Att man jobbat med olika texturer och att man... Krämen är gjord på tuppleven. Mm. Ja, det var jättegott, mild och fin. Och sen var det kyckling, var det, eller tuppskinnet där också. Tuppskinnet som är rostat med grönningenbär såklart. Mm. Det är verkligen att ta tillvara på hela tuppen. Ja. En härlig rätt, du var ju ute först och nu har du gjort det. Du får ju vänta nu ett par timmar på... resultatet klockan 16.00. Vet du. Ja. Bra jobbat. Tack så mycket. En applåd för Håkan Karlsson, kök nummer ett. Ja, jag får snor den så här. Tar du löken? Jättegod. Rök. Hur smakar den? Rök, lite syra. Ja. Väldigt gott. Alltså Håkan Karlsson. Hotellrival i Stockholm ut och först färdig med sin mat. Han har jobbat då i 3 timmar nu. En timme kallkök har alla kockarna på sig. Man får alltså inte ha någonting förberett med sig när man kommer hit. En timme skalar man och håller på med de grejerna som man kan göra kallt där bakom. Sen kommer man fram i köket här och då jobbar man i 2 timmar varmkök. Så vi har som sagt Håkan som levererade precis. Nästa ut har vi Jonas. Han kommer leverera Jonas Lagerström klockan 10.15. Sen har vi David Lundqvist klockan 10.30. Sen är det en liten paus till nästa hit 2. Och då är det 12.15 som Johan Bakeus levererar sin rätt. Sen har vi Sebastian Höket 12.30. Tommy Eriksson 12.45. Sen är en liten paus till in till hit 3. Då vi kör Jonas Karlsson 14.30 som första presentation. Och Kristoffer Bengtsson 14.45. Och klockan 15.00 har Manfred Nilsson lagt sin sista touch på tallriken. Mm. Ja, framåt 16.00 behöver vi ha en vinnare idag. Ja, och då är det ju så att en vinnare härifrån direkt, det är den som får högst poäng. Sammanslaget då av jurymedlemmarna som sitter uppe på podiet. Och även då Ulrika Brydlings poäng, metodjury. Hon sätter alltså 20 poäng på ordning och reda, missanplatsen. Och 10 poäng på... 10 poäng på missanplatsen, ordning och reda 20. Ja, precis. Så hon kan sätta 30 poäng per kock. Så det är väldigt viktigt att de jobbar rent och snyggt. Att de har, ni ser ju då de olika ställen, de har hyllorna som de rullar in. Det bedöms. Hur det ser ut i kylen, hur det ser ut i hela köket under de här timmarna bedöms. Så man kan få 30 poäng. Och de poängen är väldigt, väldigt viktiga också. Givetvis. Så de som inte vinner idag, de kommer ha en totalpoäng. Exakt samma jury satt förra veckan i Helsingborg och dömde. Och efter dagens tävling, när vinnaren är utsedd, så har vi alltså då 16 stycken tvåor kan vi kalla dem, som har fått en poäng. Och de 6 bästa av dessa 16 är det som går till finalen i Stockholm den 11. Och det får de inte reda på förrän den 24 november. Så en blir väldigt glad idag, kan sova hyfsat lugnt. 16 får vänta. 16 får nervöst vänta då till den 24 november. Mm. Vi har, sen, ja. Tänkte du på Jonas? Jag tänkte att i finalen sen så kommer de laga upp 2 rätter. Ja, i finalen är det helt nya förutsättningar. Det talas om då, ena rätten talas om någon gång i början av december. Talar man om vad som gäller, så man kan öva på det. Och sen då lite tajtare på finalen, så får man reda på en andra uppgift som ska göras då. Lika för alla finalister, om man har samma tillgång till huvudråvaran då, samma leverantör och som kommer leverera till finalen. Förra året så var det en hemlig råvarukorg. Då fick de reda på det kvällen innan. Ja, det är lite olika lösningar, men så var det förra året.
Och då får man tänka snabbt och skapa mat baserat på det. Och i finalen är det 5,5 timme som gäller. Då har man lite mer tid på sig. Så idag är en halvmara i finalen. Får man köra hela maratonet? Ja, det är en helmara. Det är en tung dag för finalisterna. Men det är mycket som står på spel. Vinner man finalen Årets Kock så förändras livet garanterat efter den dagen. Det är mycket som sker. Och vi kommer, om vi får möjlighet, prata lite med Thomas Sjögren som vann förra året. Han vann egentligen i år. Han är regerande mästare 2015. Han är i lokalen idag. Han finns i LRFs monter och pratar mat med lokalodlarna här. Men för dig som vann på 1900-talet, hur förändrades det för dig? Jag som vann på 1900-talet, det känns väldigt stort att vara här. Jag vann 1993, så att då hade vi ju vedeldade spisar och annat, så att det var ju lite tuffare på den tiden. Och Tore Wretman stod och skifflade in vedträn i spisen. Ja, och Stefan Karlsson som sitter längst bort på juryn här och dömer nu. Han vann det svåra året, säger han själv. Det är då ingen annan som håller med om det. Men, alla som vinner Årets Kock vinner det svåra året, det ska man inte glömma bort. Han vann 1995. Så den här juryn som sitter som ni ser nu är väldigt, väldigt kunnig. De har varit med och tävlat i Bokhystår, Årets Kock, i landslag. Bedömt väldigt, väldigt många tävlingar. Så de vet vad de gör. Nu går vi över till kök nummer 2, Jonas Lagerström. Vi inleder med en peppande applåd för Jonas. Han har... Två och en halv minut kvar. Han känns i fas. Han håller på precis att skära biffen. Ja, det är alltså en hällstekt biff från Salbohed med kol på flera sätt och svamp från Östgärdegård. Den här svampodlaren har vi då fått... Har vi stött på ett par gånger nu? Mm. Väldigt intressant, väldigt spännande svamp vi kommer få se under dagen. Just därifrån är lite olika tappningar. Strax utanför Kungsbacka kommer jag fram till i Sätila. Mm. Vi ser ju här att han jobbar med lite spännande, hårda, fina, väldigt fasta champinjoner här som går hyvla tunt. Det är en stor skillnad på champinjon och champinjon. Här har han ju då valt en perfekt och kan presentera då en... vinbräserad spetskål. Vi ser då umami-krämen där, ostronskivlingen som är kokt tillsammans med soja och mixad till den här släta fina krämen. Kroketten ligger där på. Yep. Talgstekt spetskål, rostad märg. Och så har vi lite kålrabbi-knyte. Det ser vi där under... Under själva kassan, va? Under garnityret där, och så har vi olja på lökblad. Så det är små fina detaljer som kommer bli en helhet. Biffen läggs nu på en stenskiva. Och jag kan tänka mig att skivan är givetvis uppvärmd. Så att den håller temperaturen. Jonas har verkligen tänkt till. Han har värmeplattor under tallrikarna. Och han har varma stenar som man lägger köttet på. För att djuren ska få så varm mat som möjligt här. Ja, och tittar vi på bilden här så vet jag att det ser ut som det ska på en någon liten ragu-variant i mitten på tallriken. Inte helt säkert att han lägger på den, utan den ligger ju även ett par då i lilla kokotten där. Tolkar det som när det garnityret är på biffen, så tror jag Jonas är färdig och han har då drygt någon minut kvar. Där kommer den sista såsningen. Mm. 25 sekunder kvar har Jonas nu. Det ser ut som att han har allting under kontroll. Inga problem med det köket heller. Alla 9 stycken som tävlade i Helsingborg levererade på tid och vi är mer eller mindre övertygade om att samma sak kommer ske här i Karlstad. Alla som är här och tävlar idag har ju gått vidare genom att de har lagat upp sin rätt. 40 stycken gick vidare från själva uttagningen och fick laga upp sin rätt upp i Stockholm inför en anonym jury. Så att alla har ju lite rutin på, även om man kanske har tävlat innan, men man har även rutin på att lägga sin rätt inför lite tidspress så att säga. Ja, det var exakt samma förutsättningar och väldigt, väldigt... Ja, nu kommer eleven in och kommer plocka Jonas mat och Jonas affär. En varmande applåd för Jonas. Kommer maten då? Väldigt trevligt ser det ut. Vill understryka det igen då, att det är väldigt viktigt att en tävlande presenterar då maten för juryn,
på samma sätt som man presenterar den vid inskicket då. Det vill säga då layouten och designen. Det man kan påverka det är då smaksättningen. Man kan gå in och ändra givetvis lite då i balanserna på syra, sötma och så vidare. Och lite konsistens. Men det ska presenteras likadant. Så man kan inte helt plötsligt då, om man gått vidare, ändra sin rätt och inriktning. Då blir det inte bra poäng från juryn. Då har vi den här härliga rätten, eller delar av den. Vi väntar ju på biffen. Och de här recepten som vi får då att läsa på, det är oftast då i det här fallet tre A4-sidor tätskrivet då. Så det är otroligt mycket information och väldigt mycket teknik som används av den tävlande för att få fram en sån här anrättning. Och då ska man vara medveten om att det är 3 timmar de har på sig. Så att det är otroligt imponerande att klara... Få fram 14 tallrikar. Ja, definitivt. Vi har då en olja på lökblast som vi har här då, som är, det är en termomixer. Man mixar oljan varmt med lökblasten. Här kommer biffen. Här kommer biffen. Från Salbohed som är mörad i 8 veckor. Ner, det är som en täljsten. Man... Har du smeanövar? Ja, jag får väl ha det nu då. Jädra vad varmt. Det är så det så ställer upp den så att kameran får en bra bild. Då har vi biffen då. Perfekt stekt. Ni ser den är väldigt rosa och fin hela. Och här har vi då... Tippa på att det är såsen som ligger på tallriken. Vinbaserad spetskål kan det vara det. Det har vi där. Mm. Umami-krämen har vi här. Vi har kroketten. Talgstekt spetskål har vi där. Kålrabbi-knytet ligger under. Har vi där. Biffen har vi där. Biffskyn. Där lite extra sås, det är aldrig fel. Det är många som vill prova såsen. Ja. Gjort med sås. Och så fort Jonas är färdig i sitt kök, där kommer han hit. Så får vi fråga lite hur han har, hur det känns idag. Väldigt god sås. Gött. Gött med en god rödvinsdoja, som vi säger. Ja, ingen problem. Jag äter lite så länge. Hugg in. Man vill ju inte... Det här är umami då. Och umami är vår femte smak. För er som inte känner till det. Väldigt speciell smak. Som vi pratade om innan, att hitta den här perfekta balansen mellan syra, sälta, lite hetta och lite beska och få upp så att nästan så att änglarna sjunger i gommen. Det är där man har hittat. Väldigt, den här umami-krämen då, ostenskivling, soja, väldigt hög smak på härlig sälta. Lagom mild från sojan. Den här kroketten då? Han mixar upp den med ölvinäger. Det är den som ger den syran där. Kroketten. En bechamel i grunden. Med märg och talg. Väldigt fin. Och här har vi då den vinkokta spetskålen. Och en kräm på någonting har man på. Och var har vi finalisten? Vilken stor tugga det blev. Här har vi honom. Välkommen. Där är han. Vad har jobbat? Här var den. Smakar det bra? Grymt bra. Härligt. Jag tog en väldigt stor del av spetskålarna nu. Såsen har vi varit på. Härligt. Kan du berätta, umami-krämen. Ja. Berätta lite hur du kom fram till rätten. Ja, jag har ju skickat in ett par gånger tidigare och varit i 2 semifinaler tidigare. Och jag har gjort samma misstag båda gångerna, att jag gjort det alldeles för komplicerat. Så att jag vill göra en rätt som är väldigt enkel. Biff är lite så här kockmat. Alla gillar biff. Och så hitta en bra biff. Goda garnityrer i november. Jag visste ju att 60-70% skulle använda svamp och kål, men det är trevligt och det är gott och ville hitta lite twist med umamin där. Så att, det är väl så. Vilken fantastisk biff. Eller hur? Wow. Riktigt grym. Så bra. Berätta hur du tillagar den. Hällsteker, sotar den riktigt så man får en riktigt så här sotad yta. Sen tappar jag upp den bara och glisar den med lite brynt smör, lite peppar, salt. Klassik. Och sen temperaturerna? Vi kör till 54. Så man, den behöver ändå gå upp lite temperatur. Jag har testat allt möjligt. Men 54 kändes lagom. Liksom. Vad har du på ugnen då? Den går bara till 54. Jag kör den bara. Jag har 65 i ugnen så att den går inte över någonting. Inte så, mycket i alla fall. Så det finns ju massa olika skolor där hur man tillagar kött. Och vilka temperaturer man ska ha i ugn och innertemperatur. Men här ser vi ett fantastiskt resultat på det du beskrev just nu. Ja, kul. Men lilla blomman. Ja, det är ett litet pepparknyte kan man säga. Fyllt med pepparrot, kryddkrasser, svartpeppar, syra grädde. För man får lite så här pepprigheten. Tanken med den var att man skulle hitta så här kolslow-känslan i en biff med
en standardbiff liksom. Har du syrat grädden själv där? Nej, det är från Oviken. Hur har du laddat för det här? Har du haft en del upplagningar blivit givetvis? Ja. Ja, inför kvartsfinalen så hade vi väl en 2-3 tidsträning. Jag har ju, tack och lov, haft min kollega med mig, så att vi har ju coachat varann och hjälpt varandra hela vägen, så att det har varit jäkligt kul. Så att vi har väl uppe i 5-6 färdiga tidsträningar med rätten, så man börjar tröttna lite på rätten. Så det känns skönt att ha levererat den bästa tidsträningen hittills. Det är så det ska kännas. Det kan ju vara sista gången du är den här rätten. Så här, för att, blir det final så är det ju helt andra förutsättningar och spännande. Fantastiskt gott tycker jag. Men du, jag tänkte, du som har tävlat så mycket innan, hur har det känts att komma till final här? Ja, det hade varit enormt bra. Verkligen fantastiskt roligt såklart. Ja, så är det någon annan som får jobba på krogen då? Ja, de stöttar jättebra på restaurangen. De flesta är här också. Coacher. Har du fått mycket konstruktiv kritik? Och det är ju ibland när man lagar upp så här tävlingsmat till vänner och lite för nära vänner, så blir det så här att de tycker det bara är gott. Ja. Man vill ju gärna ha lite... Vi har haft ganska mycket mentorer hos oss och kollat och testat. Så där, och jag ville ha lite blandat. Jag har dels haft mina egna bröder och min släkt och så där, bara för att få just den kritiken. Liksom, att man känner att det faktiskt är god mat. När man kommer till Thomas Didriksson har varit och testat ett par gånger och Edin har varit och hjälpt oss jättemycket. Då får man ju mer detalj. Liksom. Då får man så här, ja, men en lite mer syra i det här och lite mer sälta i det här. Men det är bra att ha båda typerna av kritik tycker jag. Mm. Det är viktigt. Ja, jag tycker du har tänkt helt rätt. Kombinationen med de här ingredienserna kontra då, eller då tillsammans kan man säga, med den här fantastiska biffen. Då. Mm. Du har lyckats 100% med tillagning då, som är viktigt. Ibland då när man lågtempar, det har du säkert upplevt, så kan det bli lite pastejigt då. Det, och det, ja. Det här känner man verkligen köttstrukturen. Den har hängt bra den här också. Det är verkligen den här nästan lite ankläver tonerna i fettet. Liksom, så ja, blir verkligen jättegod mat. Tack så mycket. Vi håller tummarna och lycka till. Stort tack så mycket. Lycka till. En applåd för Jonas, kök nummer 2. Väldigt god mat det också. Och som vi sa tidigare så... Är det vi kommer få uppleva idag? 9 stycken vällagade rätter. De här kockarna vet vad de gör. Mm. Det är inga duvungar, eller säga, men vissa är ju lite yngre. Men de kan laga mat i alla fall. De har bra läromästare. De har kämpat många, många timmar bakom spisen. Jag har inte sett det innan. Har de kört, det var första gången vi såg detta här, när man serverar biffen på en varm sten. Ja, i finalen har vi sett det i många tillfällen då, att man väljer att lägga huvudråvaran på en sten som är tjockare, som är väldigt varm när man tar ut den, för att då håller köttet då, eller fågeln eller vad man nu lägger på sig, tempererat hela tiden utan att det tillagas mer då. Det är så pass bra balans i det, och det känner vi att den är varm fortfarande den här, medan tallriken är kall. Så att det har blivit lite, om man kallar det trend, att man lägger huvudråvaran apart för att hålla värme. Men det finns små grillar, man kan ha lite olika små rökar och sånt. Och så kör man grönsakerna och det på tallriken, och så har man såsen apart. Som också då i det här fallet, eftersom då Jonas serverade med den här lilla fina kokotten, såsvarianten, så håller den så här varm också. Det handlar också mycket om, nu är det smaken som avgör totalen, men... Just det, presentationen, hur man presenterar sin rätt, finns ju också vissa poäng att få. Man kan väl se att trenden lite är ju att man går till det mer jordnära, så att man har mer rustika handgjorda tallrikar och rustika. Ja, det är ju väldigt tydligt tycker jag nu i semifinalen att vi ser de här fantastiskt fina tallrikarna och inramningen då. Och då är det, pratar vi semifinal, i finalen kommer det växlas upp ännu mer då för att imponera på juryn, och man har verkligen fritt spelrum där som tävlande att jobba med, både givetvis maten i centrum, men inramningen är viktig när man sitter och tittar där. Man bedömer då en helhet på något vis också. Ni ser ju, om ni tittar på juryn, de är sammanbitna och de är väldigt fokuserade. Ja, de har ätit många rätter i sina dagar och de kan det, så det är duktigt. Ja, jättebra mat av Jonas. Ja, det är bara 5 minuter kan vi säga tills David Lundqvist står bakom oss här i kök nummer 3. Han har också redan börjat lägga hand. Grillabar i Stockholm, 30 år. Han har då också givetvis som vi pratade om. Det var final 2015, så han är revanschsugen här. Han har varit och fightats mot Thomas Sjögren och rätt många andra duktiga då förra året. Finalheatet består alltid av otroligt duktiga kockar givetvis, som har vaskats fram från 114 inskickade recept. Så det är
väldigt, väldigt hög nivå. Men nu ser vi redan i semifinalerna så har vi nästan nivån på samma höjd som det kommer bli i finalen. Vi har alltså David i kök nummer 3, tävlande nummer 3, och han beskriver då sin rätt fågel, frö, rot och bär. Lite kortfattat, men han har en lite längre beskrivning och en lite längre lista också. Hur många ingredienser man blir nyfikna på när man läser hans receptförklaring. Det är det här med timutpeppar och rostad kastanj. Han har rökt sellerin, han har gräddkokt, alltså syrat, fläderbär och blodduva. Ja, vi pratade om blodduvan och jag fick faktiskt fråga David om just den blodduvan han använder. Den kommer från, den är speciell och den kommer från Frankrike och den stryps och slungas då så man behåller blodet kvar i duvan för att då göra duvköttet mycket mörare och det blir ju lite rödare också. Mm. Väldigt speciell ingrediens som vi inte har sett tidigare i tävlingssammanhang. Det ska bli väldigt spännande att smaka den. Lite kastanjer till, det är intressant också tycker jag. Mm. Den är inte jättevanlig den ingrediensen, men i det här sammanhanget så känns det som att det fungerar alldeles utmärkt. Så har vi de här. Fönsterlavan. Ja, det är fönsterlav och våtarv och buskras där på slutet. Det är lite annorlunda, speciella råvaror. Men som blir mer och mer vanligt i tävlingssammanhang och i restaurangsammanhang. Att det är lite udda, vildväxande, lite ogräs, lite alger, lite annan typ av råvaror. Just fönsterlaven är väl renens föda också? Ja. Förutom att man stoppar det i fönstren här för så får även renarna äta det på vintern. Ja, det är renlava, kallas undersläktet. Så att det är väldigt speciella ingredienser. Vi har alltså då cirka 3 minuter kvar knappt. Nej, 2 minuter. 2 minuter kvar, exakt. Där ser vi. David verkar ligga i fas. Han är också väldigt lugn, han har gjort många lägg. Ja, det syns ju att David också har tränat och kan detta. Så det är alltså 14 tallrikar som han ska lägga totalt. 11 stycken går till juryn. Ja. Vi får smaka en och sen så foto och publik till de resterande 2. Det ser stabilt ut här. Och ser vi då att David Sosa lägger på en liten olja på tallriken. Apar vid sidan om, alltså kommer han servera då sås. Ser det ut som nu, det är sås i kastrullen eller sås, små såskastruller där. Extra sås, det är aldrig fel med tanke på att när man bär fram det så kan det bli att den svalnar något och då kan man få lite mer varm sås i en kastrull. Och det har blivit väldigt vanligt nu i tävlingssammanhang att man vill ge juryn mycket sås så de kan smaka på den, för den är ju det bindande i hela anrättningen. Mm. Det är 50 sekunder kvar innan David ska vara färdig. Och David är ju sist ut i första heatet här. Sen blir det en liten paus efter detta. Ja, vi kommer ju ha en intervju efter det här direkt. Davids mat är framme. Och det är då med Stina Johansson från Västgård i Högboda. Så det blir väldigt spännande att prata lite ost med Stina sen. Men nu är det David som gäller. Det är 30 sekunder kvar. Nu hälls såsen upp i aparskålarna. Och allting ser ut att vara under kontroll. Så som sagt, om David hade velat ha 59 sekunder till efter sin tid som har gått ut så har han rätt i det. Det är först 59 sekunder efter som det blir poängavdrag från juryn. Eller metodjuryn. Ja, och man har alltså då sin fulla tid plus 59 sekunder innan man blir straffad med massa minuspoäng. Och då är det tre poäng per jurymedlem per minut. Så det kan bli ödesdigert om man inte håller tiden. David är redo att leverera. En stor applåd för David. Där är David färdig. En applåd för David. Blodduvan är klar. Nu är det många saker vi kan dyka ner på här i Davids anrättning. Det är många olika saker han har jobbat med. Och som ni ser här på... vad har vi bäst för kameran? Så? Ja, så kan man. Så.
Ni ser att det är otroligt många olika ingredienser som ligger här. Och det är inte så att man slevar upp den här maten direkt, utan den måste läggas. Och då tar det sin lilla tid. Vi såg ju att David började lägga sin mat innan Jonas var färdig med sin i kök nummer 2. Så detta tar då alltså 15 minuter att lägga de här tallrikarna. Temperaturen på maten är liknande för alla tävlande. Och som vi nämnde tidigare så är det inget som direkt bedöms, utan den kommer då på grund av förutsättningar serveras något ljummen. Ser väldigt fint ut. Mm, det ser superhärligt ut. Vi pratar mycket om att man ska hitta en härlig balans, och då också att man jobbar med olika texturer i maten, så man hittar någonting krämigt, vi har något krispigt, man har något syra, man har något kryddigt, man har liksom proteinet här i detta fallet som blir mycket om umamin så att säga. Ja, som vi tittar här, vi har ju då blodduvan, den ser vi här, den ligger uppe på här. Sen har vi de sky som kommer, nu ser ni att David uppe hos juryn som vi beskrev tidigare, kan man då alltså gå upp till juryn, slå på sås eller riva på någonting eller göra den sista touchen. Anledningen till att man lägger såsen som David gör är för att den ska hamna på rätt ställe och inte bäras runt, och att den ska vara så varm som möjligt när juryn får den. Och sen så har då juryn fått upp 4 stycken små såsskålar också där man kan fylla på lite extra på sin tallrik om man vill ha lite mer god sås. Så att då kommer David alldeles strax till oss och såsar vår lilla tallrik. Välkommen! Ja. Bra jobbat! Ja, tack. Får vi lite sås där på laven och på den. Varsågod, har du mikrofon. Tackar. Har du gick bra det här? Ja, gick som planerat kan man säga. Ja, det var så. Inga missöden på vägen. Nej, inte vad jag kan se så direkt. Får vi smaka också. Så. Ja, det ska vi göra. Berätta lite grann och hur, från vägen. Och det är intressant då, för en besökare och en tittare då, ju att när man ska tävla i årets kock, hur man tänker då? Liksom. Alltså, från början när jag skulle designa eller hitta inspiration till rätten, så har jag alltid varit lite småkär i den kombinationen med kastanj och rotceller just. Och sen så försökte jag hitta en bra produkt som skulle hålla hela vägen igenom, för att tävlingen skulle vara lite längre i år då. Så ville jag gärna jobba med fågel. Så jag tittade först på vildan, men valde sen blodduva för att kvaliteten håller jämnare kvalitet, och vi kommer så pass sent på året så kändes det mer rätt att köra blodduva då. Men blodduvan står upp bra mot rätten i övrigt då. Men du har ju använt timutpeppar hos oss. För publiken som kanske inte vet vad timutpeppar är. En blodgrejppeppar kan man kalla den. Den är väldigt citrusig. Mm. Ganska fragrant i smaken. Och åt svartpepparhållet fortfarande från Madagaskar. Så att jag tycker den funkar väldigt bra ihop med, man kan säga, det röda köttet. Men får ändå att du har duvande peppar som är väldigt speciell i smaken. Väldigt god. Hur tänker du då med övriga ingredienser till detta då? Med duva och... Ja, det du har valt. Du har suttit hemma och tänkt, nu ska jag ha lite... Ja, vad jag ville ha var någonting som var en liten edge. Måste säga. Som var någonting helt annorlunda mot vad man gjort innan. Och då var det ju just den pepparen som jag hittade då. Och då så testar man ju sig fram liksom. Hur det funkar med övriga råvaror, om den funkar med syran och fettet och allting. Liksom. Så att, och det gick den bra överens med det, och då tyckte jag det var en bra grej att köra på. Liksom. Du jobbar med 3 olika fåglar kan man säga i din rätt. Mm, precis. Gåsfett, skinn från majskyckling. Jajamän. Och så duvan. Ja, så är det ankfond det var som också. Och en fjärde, hela hönshuset. Ja. Men det känns ju att du har en väldigt härlig fyllighet i rätten, är kraftig och välbalanserad, och där ligger en mild fin syra. Du jobbar med 1-2-3 lag som är känt för många. Men sen jobbar du med en 2-2-3 lag. Ja, precis. Då använder jag ju citrus, citron då. Så det är 2 delar citrus, 2 delar socker, 3 delar vatten. Det är för att få en liten fräschare, fruktigare picklingslag så att säga. Så att den inte är så stickig som ättikan kan bli lite hårdare. Så det använder jag till löken och till rotceller för att få en liten fräschare syra då. Och det krispiga, vi smakar det kycklingskinnet. Precis, både kycklingskinn har det som är krispigt. Du har ett rotsellerichips, du har friterat svartkål, och sen så har du den här fönsterlaven då, som är friterad och kryddad med salt, lite brunfarin och lite malen torkad svart trumpet. Mm. Och det är härliga smaker. Den här laven, hur kommer den är ju jättehäftig, och den såg vi, jag tror det var Johan Bakeus som
har haft den för något år sedan och den gick upp titt som tätt. Det är väldigt spännande. Mm, det är en bra produkt tycker jag. Vi får ju den från Ugglarps i Halland då, så de plockar ju den. Så de växer ju på, de måste ju ansöka om tillstånd för att plocka den då. Så växer den på rakt på berget så att säga. Och så plockar man den, så rensar man den sen, så det är bara att skölja av lite och fritera sen. Ja, det är väldigt häftig konsistens i maten, ja. Med just den. Blir liksom lite som vadd i munnen, bara försvinner. Bär mycket smak ändå. Fläderberg har jag skrivit upp här. Ja, de ligger med lårköttet och svarttrumpet, så det är fläderbären med där då, som man lägger som bas då, så att säga. När du plockade du dem mogna eller var de omogna? Mogna. Nej, mogna. Som hyllebär, kan man säga, i Skåne. Så de har plockat själv. När du skriver då din rubrik fågelfrö åt berg, det är lite så du tänker, du vill ha det så. Ja, det ska vara de grunderna och så allt det som är runt omkring. Det är det som antingen lyfter fram rätten eller kompletterar den med en extra nivå. Då, så att säga. Som den bakade löken till exempel, tillför lite härlig sötma. Liksom. Härligt, lite djup i rätten. Liksom. Ja, det är väldigt spännande att lyssna på. Känner du att... du har ju lagat upp det en gång innan för juryn i Stockholm. Då. Känner du att den här presentationen och tillagningen blev liknande? Eller? Den var lite bättre den här gången. Lite bättre. Lite bättre. Syran var lite bättre den här gången än vad den var förra gången. Den var lite platt förra gången. Så jag fick upp den lite mer. Sen så löken kanske var lite under förra gången. Nu var den bra. Ja, men det är viktigt som du säger att alltså, få upp syran, för annars blir det väldigt, kan bli tung, väldigt tung rätt. Och det är en kräsen jury också. Man måste ju ha väldigt hög i sina smaker precis så att det ligger liksom perfekt. Vid kastanjen, pratar ni om det? Är det, en helt, det är inte en helt vanlig kastanj som man går ut och plockar i parken? Nej, nej, det är ju fransk kastanj som ser ut som taggiga bollar. Liksom. Det är långa taggar. Sen så skalar jag dem, blanchar dem, så drar jag bort den inre skinnet och sen så steker de i smör på låg värme så man karamelliserar, bryner dem då. Va? Sen så på med grädde, reducera ner så att den nästan spricker. Sen i där, sen så purerar den med emulgerar den nästan med mjölk, lite smör och salt. Den får en liten spännande konsistens. Är det också... stärkelsen från kastanjerna. Så att det är inte mycket kastanj, jag får ut en liter puré, det är kanske 10 kastanjer i den. Den... Nej, för det är risk om man har för mycket kastanj så blir det lite kvalmigt. Ja, det blir ingen bra. Lite som en fudge nästan. Ja, den bara sätter sig direkt. Nej, så den var väldigt mild och fin och spännande konsistens. Ja, det är ju det som gör, om man ska säga, det feta i rätten. Så att säga. Det är ju som att det hjälper de andra smakerna att komma fram lite grann. Ja, väldigt David, gott. Jättegott. Vällagad mat. Det blir tufft för juryn nu. Då har de sig tillbaka och ska överlägga första hitet och sammanställa. Nu får vi vila lite och sen så ses vi igen klockan 16.00. Absolut. Tack. Stort grattis, bra jobbat. Tack. Tack. David Lundqvist, kök nummer 3. En applåd. Fantastisk mat vi har fått väldigt smaka. Väldigt bra mat. Ja, det är väldigt spännande att vi... vi får uppleva väldigt trevlig mat idag och det är härligt. Duktiga kockar och det kommer fortsätta så i... flera timmar nu. Vi kommer ha lite breaks titt som tätt och det kommer vara lite seminarier och annat, men det som vi ska göra härnäst, vi ligger lite före tidsschemat. Det gör vi är snabba, det är sant, det ligger vi lite före. Kockarna håller ju tiden och vi pratar på lite för fort kanske, så vi får lugna ner tempot. Men Justina Johansson som vi gärna vill prata med, så snart hon, vi är ju lite tidigare så det är lite... Jag tänkte på en annan sak, vi pratade om kastanjer där. Ja. Det är ju en typ av söt kastanj heter den kastanjen som man käkar, inte den här klassiska som man hittar liksom i trädgårdar eller i parken. Söt kastanj, inte jättevanligt att man odlar den i Sverige, men tar man den och bara skalar den och hyvlar den tunt så smakar den nästan som en nöt. Det är fantastiskt gott. Så ser ni den i butiken, testa, skala, hyvla tunt. Gott. Är det Stina vi har här? Oh, välkommen, du får stå på den här sidan. Ja. Välkommen fram. Välkommen fram. Jättetrevligt att ha dig här. Västgård. Högboda. Ja, vi gör det enkelt. Så. Berätta för oss om din verksamhet. Ja. Du ska ha en mick. Ja, så att alla hör dig. Kan jag ju se till? Hallå, hallå. Jo, jag köpte den här gården för 3,5 år sedan. Såg den på Hemnet och blev blixtförälskad.
Och då fanns det ett mejeri på gården. Och det är ingenting jag någonsin har funderat på att göra ost tidigare. Och det dröjde väl något år, två år. Och så gick jag lite kurser och så tänkte jag, nu får jag dra igång. Så 1,5 år sedan öppnade jag mejeriet. Vad är din bakgrund innan? Är du liksom inom matbranschen eller? Gymnasiet gick jag hotell och restaurang. Och sen har jag utbildat mig inom trädgård. Så då har jag jobbat med det. Och sen var jag arbetsledare på ett anläggningsföretag. Så jag sa upp mig förra februari förra året. Och så gick in i det här. Men om man då ska, om man tänker så här, jag köper det här huset, vi har fint ett mejeri och så. Mjölken behöver man ju då ju. Hur gör man då? Tänkte du så här, att jag köper mjölken eller tänkte du att jag köper en ko? Jag tänkte, jag vill göra fårost. Okej, du köper ett får. Men sen insåg jag att det ska jag inte göra. Nej. Så att, nu köper jag in mjölk. Det finns en bonde som har en kravgård 9 kilometer hemifrån. Så då åker jag hämta mjölk hos han. De tidigare ägarna hade getter och gjorde getost. Men det har jag aldrig varit inne på. Dels för att de gjorde det och sen är det mer vanligt än att göra på komjölk. Sen tycker jag att det går. Men då har man ju då det steget klart. Liksom. Sen så då, du berättar lite kort där vad du, din utbildning och så. Då kan man ju inte göra, bara för man har mjölk kan man ju inte göra ost. Nej. Nej. Då måste man ju lära sig den varianten också. Vad var det för någonstans du gick den kursen? Eldrimmer i Östersund. Mm. Har varit. Hur lång är den liksom, utbildningen? Först gick jag en vecka, en grundutbildning. Och sen så var det hemma och testa och göra. Och sen har jag gått ytterligare en vecka. Och då specialiserar man bara på ko, eller? Nej, det är, alltså, recepten funkar ganska allround på det mesta. Så jag har ju tagit över med den förra ägarens recept. Och använder det. För som det fanns liksom lite i gården? Allt fanns. Det var bara öppna dörren och köpa mjölk så kunde jag gå in och börja. Annars hade jag aldrig någonsin gjort ost. Men du gör lite olika ostar har vi ju sett och vi ser det även framför oss här. Mm. Spännande. Om man då pratar om blåmögelost. Mm. Det tycker jag inte. Jag har med mig en färskost som jag har gjort nu med blåmögel och aska. Annars gör jag en med blåmögel på insidan och vitmögel på utsidan. Mest för att jag inte vill smitta i lagren. För att det är väldigt, blåmöglet är väldigt flyktigt. Så det får man överallt. Sporer som flyger omkring. Mm. Ja, för det är ju lite som när man pratar om klassiska rockfår. Det är lite grottor och annat och konstigheter. Mm. Men hur, vad väljer man när man ska göra mögelost på en gård då? Hur lagrar du eller hur får du fram? Ja, det är ju, sitter nog mycket i väggarna tror jag. Ja. Det är ju en gammal laggård som de har gjort om till mejeri. Så det är jättetjocka stenväggar. Så där tror jag att det kommer. Det hade varit väldigt intressant att göra exakt samma ost hos mig och någon annanstans och se om det blir någon skillnad. För jag tror verkligen att det sitter mycket i väggarna. Men det, vad krävs egentligen om du ska ha, du säger att det fanns ett mejeri, men för oss som kanske inte har, vet exakt hur det går till, vad behöver man liksom? Kittel? Ja, en kokgryta. Så jag har en gammal gryta från något militär A9 eller någonting. En gammal ärtsoppsgryta. Och sen så behöver du ha syrakultur och sen behöver du ha mögel behöver jag ha och sen så behöver du ha schysst lagring. För lagringen är det svåraste så att det inte torkar ut eller att det inte smittar eller, ja, eller blir för blött. Så det är helst 90% luftfuktighet man har och runt 13 grader ungefär i mognadslagret. Perfekt, i en källare eller ett gammalt dragigt slott. Är det, smakar man den först eller? Ja, det där är en kovre istället för chèvre då. Och sen är det en kräm med honung, saltpeppar och lite crème fraîche. Och sen är det lite apelsinzest på. Mm. Men hur kom du fram till ditt sortiment? Testade du runt på familj eller hur? Ja, och jag testar fortfarande. Så den här har jag inte gjort tidigare utan den är ny för nu. Så att det kommer nya saker hela tiden. Och sen vissa saker som man alltid vill ha i sortimentet som kunderna har vant sig vid att de... Ja. Det här med aska, det har man ju då diskuterat vilt fram och tillbaks. Om det är aska eller vad det är. Kan du förklara nu en gång för alla vad... Oj, det känns som att då är jag inte rätt person. För den här askan stod i mejeriet när jag flyttade in. Wow, okej. Okay. Så du chansar på att säga, den här kan jag ha till min ost. Ja, nej, ja, den är till ost, men jag har inte köpt in den själv. Så att det är många som frågar vad den är gjord av, och jag vet faktiskt inte. Men det kommer från Frankrike och det är ju en speciell. Den är otroligt fin. Hur förvarar man den? I en urna?
Mm. Du bara rullar, men du rullar bara osten där sen, eller? Nej, jag bara strör över det, för det ska väldigt vara väldigt lite. Väldigt god osta. Mm. Den färska osten, hur gammal blir den? Den blir... innan du lägger den här. Kanske 4 veckor, max. Ja. Den här är nog något äldre, för den vill jag ha lite mer onchi. Men de blir... Lagras de rätt så kan de här vara jättefina efter 2 månader. Men lagras de fel så bara blir den, släpper den och blir helt lös. Okej, okej. Och det är ju egentligen då, det är ju vad säger, mjuka ostar alla tre du gör då? Ja, och sen så... ja. Krämostar eller vad kallar man dem? Blåmögelost också. De är ju inte en hård ost. Men du har inte tänkt att gå så långt så att göra riktiga... Jo. I januari, februari, när jag inte har någonting annat för mig. Men vad är skillnaden, är det, tycker du, mot att göra den här typen av ost och en det traditionell hårdost? Egentligen så skulle jag behöva ha lite nya former. Jag skulle behöva ha så jag kan pressa. Och sen så mognadslagret. Men jag får vaxa och vakuumpacka. För annars så har jag mögelostar. Oh, ja, okay. Även på hårdosten. Ja, det går inte att hålla isär för att det smittar. Men vaxar man dem så funkar det. Så jag har gjort en som jag tycker var helt okej. Okay, så att, nästa år... jag försöka till jul och ha hårdostar också. Mm, spännande. Om tittarna här nu hemma i sofforna och besökarna vill ta del av dina fantastiska produkter, hur köper man dem? Ja, idag kan man handla här hos mig i Montern. Annars så har jag en gårdsbutik på min gård. Och sen finns jag i Karlstad på vissa ställen ibland. Mm. Och sen är det mässor och marknader som jag är ute på. Men jag har ingen riktig sån att där finns jag alltid, men tar man kontakt med dig på hemsidan, ja, så kan man alltid beställa. Liksom. Ja. Och finns på både Facebook och hemsidan. Jag bara undrar, hur förvarar du de här bäst nu? Du sa att det är liksom ganska kort hållbarhet på dem. Men hur har du dem hemma? Då har jag dem i 3 grader i en kyl. Rakt in i kylet eller på en gallerträhylla? Eller? De här som är färskostar har jag plastat nu då, innan. Det är lite tråkigt för att man får inte det här fluffiga, fina möglet som man kanske vill ha. Men de håller sig lite bättre. Och det är fukten framförallt som jag är rädd för. För att det torkar ut otroligt lätt. Och då får man en sån där torr och tråkig ost. Och det vill jag inte sälja. Så att mina hönor lever på ganska mycket ost, kan jag säga. De... Ja, spännande. Så du ångrar inte ditt beslut att köpa ett mejeri och börja osta? Nej, det gör jag inte. Ja, härligt. Mm. Då ser vi fram emot lite andra produkter kanske i framtiden. Vem vet, spännande. Stort tack för att du kom. Tack så mycket. Vi får bjuda på vägen bort här med dina härliga oster. Tack så mycket. Tack så mycket, tack. Stina. Ja, Stina Johansson, Västgård, Högboda, fantastiska ostar. Gå bort till hennes monter och smaka och handla ostar med hem. Jättetrevligt. Spännande med små producenter som tar fram så här goda saker. Ja, och vad vore en dag utan en förkovring? Det är dags för ett seminarium igen. Klockan 11.15 till 12.15 så har vi uppe i Gustav-lokalen en rulltrappa upp till höger vänster blir det faktiskt. Så har vi en föreläsning om offentlig upphandling. Man pratar om hållbarhetskriterier, vilka fallgrupper som finns och vilka stöd man kan få. Och offentlig upphandling, det är inte så krångligt som du tror. Med Monica Selén från Upphandlingsmyndigheten och Sibylle Mendes från Creadora Konsult. Och alltså 11.15 till 12.15, seminarium uppe i lokalen Gustav. Och sen klockan 11.00 här i LRFs monter, då har vi då Thomas Sjögren, regerande Årets Kock. Han vann Årets Kock i år då, 2015. Han står där i montern hos LRF och lagar härlig mat med värmländska råvaror och pratar då med producenterna som också finns i montern. Så gå bort där och prata med Thomas Sjögren, smaka på mat, och Mats Berling från LRF Värmland är där också och ger tips och råd och annat. Och nu är då klockan 10:50. Och vi har då avklarat heat nummer 1. 3 stycken kockar har levererat fantastisk mat. Juryn har ätit maten. De är nu uppe i jurrummet och sätter den slutgiltiga poängen, sammanställer då. Och vi väntar på heat nummer 2 och vi kommer dra igång igen 11.50. Då är vi tillbaks med heat nummer 2, Årets Kock 2016, semifinal nummer 2 härifrån Karlstad. Så vi ses 11.50 igen. Tack så mycket. Ses.